Så, hej! Varmt välkomna till nätverksträff nummer 8 för immersiva medier inom kulturarv. Det är en nätverksträff som sker i arrangemang av Riksantikvarieämbetet och den här gången tillsammans med Västerås museer och Kulturutveckling Region Västmanland. Jag heter Nina Eklöf och jobbar som verksamhetsutvecklare på Riksantikvarieämbetet. Med det så vill jag faktiskt lämna över till vår värd för den här nätverksträffen. Tack så mycket. Jag heter Lina Attola och är intendent på Västerås museer. Och idag sänder vi digitalt från besökscentret vid Anundshög här i Västerås. Och det är jag och Nina som kommer hålla ihop programmet under de här 2 dagarna. Och med oss för att sköta teknik så har vi Oskar Engberg och Staffan Eriksson från Riksantikvarieämbetet. Och bakom kulisserna har vi också en kollega till mig som heter Karin Engström och som jobbar på Kulturutveckling i Region Västmanland. Och vi kommer ju ha ett program då som ligger över 2 förmiddagar och sen lite granna efter lunch eftersom vi har lite internationella gäster och sådär också. Så, välkomna till Västerås. Och Västerås museer där jag jobbar består då av Västerås konstmuseum, det är Vallby friluftsmuseum och då Anundshög. Och vi är en kommunal museiverksamhet och tillsammans med Kulturutveckling i Region Västman så har vi då äran att få vara värdar för den här nätverksträffen. Och som sagt, vi sänder från besökscentret här och bakom mig så ser ni ju själva gravhögen Anundshög. Och det är Sveriges största gravhög, vilket inte alla vet. Och det här området då, Anundshögsområdet, det ligger ungefär 9 km öster om Västerås centrum. Och det är en mycket uppskattad plats både av västeråsare och turister i Sverige och internationella turister. Och här firas högtider som Valborg. Och det är en plats dit man åker för att uppleva, ja, jag skulle nästan säga storslagenhet på den här platsen. Och det finns ju väldigt mycket saker förutom bara själva högen. Det är ju också hela Badelundaåsen, det finns labyrinter, det finns skeppssättningar, det finns runstenar. Så det finns jättemycket att upptäcka på den här platsen. Och vi vill som ett intro till den här dagen och lite grann att sätta den här platsen, var är vi någonstans, visa en film med en liten guidning av platsen som mina kollegor har gjort. Så jag tycker vi kör filmen. Hej och varmt välkomna ut till Anundshög. Med sina 9,2 meter i höjd och 64 meter i diameter så är den här Kungshögen Sveriges absolut största. Det finns väldigt mycket på den här platsen. Den är ju monumental och den har ju använts som tingsplats, boplats och begravningsplats genom århundradena. Och de absolut äldsta arkeologiska fynden, de dateras ända tillbaka till bronsåldern. Här vid sidan av så går den berömda Badelundaåsen. Den sträcker sig från Sörmland i söder och är hela vägen upp till Dalarna i norr. På den så finns det idag moderna vandringsleder som är mycket populära. Men det finns också hålvägar. Det finns gravsättningar och stensättningar, men också en labyrint. Men tillbaka till högen. Vem är det som vilar i den? Vem är det som är begravd och är det ens någon begravd där i? Faktum är att vi inte riktigt vet ännu. Och ingen stor och omfattande utgrävning av graven har ännu gjorts. Däremot så grävdes ett mindre schakt i högens sydöstra hörn i slutet på 90-talet. Och det visade att högen är anlagd på en gammal aktivitetsyta. På den här aktivitetsytan så hittade man en gammal eldhärd och tack vare KOL-14-metoden så vet vi att högen alltså måste ha anlagts efter aktivitetsytan och därmed efter cirka 500 år efter Kristus. Och då befinner vi oss i folkvandringstid och också äldre järnålder här i Skandinavien. Högen har genom årens lopp blivit utsatt för plundringsförsök. Och ett av de kanske mest kända, det utspelade sig år 1788. Det var några bränneridrängar ifrån området som fick för sig att pröva lyckan och gräva sig ner till den förmodade skatten som de trodde att de skulle finna här nere.
Någonting som de dock inte räknat med, det är ju den över 4,5 meter höga tunga stenpackning som ligger här. De mindre stenarna ligger lite högre upp och ju djupare ner du kommer, desto större och tyngre blir ju de här stenarna. Så efter ett tag så fick helt enkelt drängarna se sig besegrade. En lite spännande sak, det är att just det här plundringsförsöket har ju lämnat spår som vi kan se än idag. Och det är de här stenarna vi ser vid sidan av högen. Det är nämligen delar av den lite mindre, lättare övre stenpackningen som bränneridrängarna faktiskt orkade kasta iväg nerför den norra slänten av högen. De lades inte allihopa tillbaka här uppe vid restaureringen, och varför vet vi inte riktigt. Kanske var de bortglömda, kanske inte. Folkvid reste alla dessa stenar efter sin son Heden, Anunds broder. Vred högg runorna. Ja, det är det som står på den över 3 meter höga runstenen som Anunds hög har. Men vem var den här Folkvid då? Jo, det vi vet är att Folkvid faktiskt levde här på 1000-talet och att han var en storman. Och det är ju sannolikt att han har varit med och bekostat den här vägen som går förbi här. Och med tanke på det så ville han nog gärna resa en runsten för att manifestera sin makt och status i området. Den här runristaren då, Vred, som har ristat runorna, vad blev det av honom? Det vet vi faktiskt inte, och faktum är att vi inte har hittat en enda till runsten som han har signerat. De allra flesta runstenarna, de har ju också någonting som den här runstenen inte har. Nämligen ett kors av något slag. Den här har istället en stor bild i mitten. Och bilden, vet vi inte riktigt vad den föreställer. Men den ledande tolkningen idag, det är att ska föreställa en kvinnokropp och en manskropp som är inflätade i varandra. Anundshögsområdet innefattar inte mindre än 5 stycken skeppsättningar. En skeppsättning är en slags stensättning som bildar skrovet på ett skepp. Och de kan användas som allt ifrån en monumental plats bara till en offerplats eller som gravplats. Och just det här området bjuder på bland annat en tvillingskeppsättning. Och med tanke på storleken och antalet skeppsättningar så är faktiskt Anundshögsområdet det området i landet som har flest och störst skeppsättningar. Vid sidan av en av de mindre skeppsättningarna så har arkeologer funnit resterna av en gammal tingsstuga. Och relativt nya arkeologiska undersökningar har hittat resten av en avgränsande träpalissad som går längs runraden längre bort på området. Kanske har den varit för att avgränsa området så att man förstår att på tingsplatsen så gäller vissa lagar och utanför gäller andra lagar. Men exakt vad den har varit till för, det vet vi inte än. Någonting som är mycket speciellt och spännande med området Anundshög, det är att vi vet med stor sannolikhet att så sent på 1600-talet så finns det källor som berättar att hela området är förstört. Varför togs det här beslutet och vilka människor är ansvariga för det här? Varför väljer man att förstöra en så viktig och monumental plats som den här? Samtliga skeppsättningar, runstenen och andra stensättningar var alltså omkullvälta. Hur kommer det sig egentligen? Frågorna är många och svaren hittills få. Vi på Anundshög och framförallt från Västerås museer hoppas innerligt att vi har gjort er ännu mer nyfikna på inte bara forskningen utan också mystiken som omger Anundshög. Varmt välkomna hit och besök och se själva. Badelunda.
och Anuns hög, det här området. Det är verkligen ett av Sveriges mest spännande fornlämningsområden. Jag uppmanar er att besöka här en tidig morgon. Då kan man prata om immersiv upplevelse.